Jag vet att Anna Kjellbin faktiskt är en bra straffskytt, även om hon inte är någon notorisk målgörare. Kanske någon av de unga nya tjejerna får kliva in och visa sin skicklighet i ett sånt här avgörande tillfälle. Maja Nylén Persson börjar då för Brynäs del. Rätt tänkt, tappar pucken i skottögonblicket. Mm. Ja, nog bara lite dålig is. Det är värt att notera när man lägger straff hur de tidigare straffläggarna, vad de missar och vad de gör. Ili för HV. Och hon hade långa dragningen där. Så hon börjar spela djupt och täcker mellan benen. Precis det hon gör hela tiden, hon åker i full fart. Fintar med en pytteliten bladviktning och axelryckning för att få ner målvakten. Och sen, nu ska vi se Stalder då. Ja, precis så där. Hög fart, kommer in, fryser målvakten, fintar skottet, pucken på sidan om kroppen, lägger över den till backen och sen lägger in den i öppen kasse. Mycket skickligt. Hakala. Den är lite lugnare. Och snyggt av henne också. Hon har varit strålande i den tredje perioden. Ja, ett imponerande straff avslut. Gör en liten visp över pucken också. Innan hon lägger över den på fåren och lättar upp den över benskyddet. Ja, bra av Gonzalo. Riktigt bra utav henne. Hon är följsam också när straffen kommer här som ni kan se. Ja, isen är ganska dålig. Jag efterlyser lite större och yvigare rörelser utav skytten. Att man ska sälja skottet mer, precis som Stalder gjorde för att... Nu får vi se. Lövenhjelm. Ja, hon försöker sig på en fräckis. Ja, hon är verkligen en artist och bra gjort av Sobe. Ska säga det också att det var Muren som slog den förra straffen för Brynäs. Lövenhjelm här. Ja, kaxigt att göra det. Men starkt gjort av Sobe. Vi är nära. Hade hon gått för att göra det där lågt så var isen öppen där. Men det är... Kul med underhållning. Skickligt gjort, men tyvärr inget mål. Morin. Tycker du det är rätt att skjuta? Det skjuts lite för lite. Det är lite högre upp där, ja. Så är det en straff som utmanar nu då. Så är det Stalder igen för ett avgörande. Gonzalo riktigt bra. Hon söker mellan benen och den studsar nog på båda benskydden, men hon räddar. Och här kan då HV göra mål och ta med sig extra poäng. Hakala. Och den går in. Den studsar in bakom Suompe. HV 71 tar med sig bonuspoängen, tar alltså med sig 2 poäng ifrån den här matchen. Det är ju 3 straffar för respektive lag och sen så är det ytterligare en omgång som gör att Hakala gör ytterligare ett mål här i straffläggningen. Och avgör. Eller är det så här att det kommer att fortsätta? Ja, vi får 5 straffar, det är rätt. Ja, men då borde det ju varit så här med att Boväng får den här chansen. Så ska vi säga. Åh, gör mål! Har ni sett? Hon gör en Foppa, eller en Kenta Nilsson ska vi faktiskt kalla det, för han gjorde det ännu tidigare. Där är också ett prov på kaxighet och självförtroende. Det är sant. Att göra ett sånt mål i det här läget. På dålig is. Det är som i Lillehammer 94 det där. Wow! Ja, det får vi hålla ordning på alla straffar där också. Det är Hakala igen. Ja, så om Pe har den där. Ja, du får ordning på alla omgångar här. Det är Hakala som är inne för 3:e gången. Stalder då. Ja, och gör ju mål på det där sättet. Ja, det är en fullkomligt otrolig match vi ser här med SD.